Okej, och så till eh, ja, min mindre aktuellt men ständigt aktuellt kan man väl säga. Vi har ju gästats av Kristoffer eh, van der Kvast. Han har varit med oss hela morgonen och pratat om sin bok Bortom rimligt tvivel. Mm. De Josefsson har varit här ur Kerstin och som har haft olika eh, åsikter om den här boken. Vad tänker du ha som har följt fallet länge och noga? Alltså det som man kan säga om kvickfallet är att djävulen bor i detaljerna. För att förstå kvickfallet och för att kunna bilda sin uppfattning så måste man grotta ner sig i detaljerna. Och det är väldigt få som orkar göra det. Så här sa ju Fönder själv om varför han har skrivit boken nu så här långt efter. Det gick ur den här historien 2001 egentligen. Sen verkte det här fram att det var mycket kritik och annat. Och jag har ju många gånger ställt mig frågan om jag skulle blanda mig i den här saken under den här processen framåt. Sen kommer ju resningsprocesserna. Och man kan ju säga då att... ja, Var det lämpligt eller inte? Till sist tyckte jag det. Det har blivit mycket myter omkring det här. Mycket konstiga föreställningar om, om vad som hände och inte hände. Och det finns, jag har ju ändå varit med. Ja, jag vet vad som hände under utredningen. Och jag kan ställa det i relation till vad som hände under resningen. Och va, alltså, Varför dömdes han en gång för åtta mord, och varför frikändes han? Varför skrev du boken? var ju initialfrågan till de Kvast tidigare idag. Varför behövs den här boken? Eller behövs den? Ja, jag tycker Det är bra att han har skrivit den. Här boken. Det är bra att han ger sin bild. av Det hela. Jag tror att han skrivit den har är ju få personer vars heder har blivit så ifrågasatt som de Kvast. Så Det här är väl ett sätt för honom att upprätta sin heder. Och för oss andra som vill följa och förstå det här fallet så är naturligtvis Jättebra att den här bilden också finns med. Även om jag tycker, nu har jag inte läst hela boken ska jag säga, men jag har läst stora delar av den, jag tycker inte att den förändrar någonting i sak. Vad berättar den? Christer van der Karst berättar då om, och han sa ju det, jag ska bara citera här som han sa tidigare då, han berättar om kvick och hur kvick kunde bli dömd för de här morden. För att han lämnade detaljerade uppgifter, detaljerade tekniska uppgifter, unika uppgifter, därför blev han dömd. Och det gjorde han då i domstol. Men vad Kristophane de Quast inte berättade är att första gången kvick berättade om varje mord så började en helt annan ände. Allting som man sa var fel. Sen under processens gång så anpassades den här berättelsen bit för bit för bit för bit till den plötsligt passade väldigt bra till vad som kunde bevisas, vad som hade setts. Och kritiken handlar ju om vad hände under den här resan? Hur kunde kvick som från början inte hade en aning om vad man pratade med? Hamna här borta och lämna de här som Kvast kallar unika detaljerna. Och Det är ju här som det, det som hänt har hänt. Och För att förstå det så måste man gå ner och grotta ner sig i detaljerna. Varje detalj och jämföra. Och jämföra. Det tror jag inte många orkar. Men Det jag känner som vanlig medborgare, helt utanför rättsprocessen det är att man aldrig får svaren på de Nej. största frågorna. Och det alltså Kvast säger att det här är ingen rättsskandal. Det är klart att det är en rättsskandal. Det här är den största rättsskandalen vi har haft oavsett vad man tror. Först blir en man dömd för åtta mord, sen blir han friad för åtta mord. Ingen kan ju påstå att båda besluten är rätt. Ett av dem är ju fel. Mm. Alldeles självklart. Så oavsett att, vilket som är fel så är det en rättsskandal. Så är det klart att det är en skandal att domstolen antingen dömer en oskyldig man för åtta mord på svaga grunder eller att man friar honom utan att ens eh, kontrollera de här grunderna. Så mm. att på något sätt så drabbas vi alla av det här. Men det stora, de stora offren de som verkligen drabbas, är ju anhöriga mm. till alla dessa människor som nu eh, är mördade. Och där I alla fall, utom morden, är preskriberad, så sanningen kommer aldrig att komma fram. Och Där sitter de då med, med sin ångest. Johan Asplunds pappa hörde vi ju bara före jul här berättade mm. om, om, om sitt fall. Don Josefsson nämnde ju det, det här när han satt och diskuterade med Jusja att, att, att det väcktes inget, det väcktes inget nytt tal, åtal under den här resningsansökan. Men, men på något sätt hade man ändå velat, man hade velat testa det här. Ja, om jag förstår? Ja, men som rättsprocesser fungerar så håller jag med honom att, att åklagare tittade på det här och kom fram till att bevisen räcker inte till att väcka mm. åtal. Alltså det är ju så att i Sverige att en åklagare har åtalsplikt. Om, om, om det är så att bevisen räcker måste han åtala. Räcker inte bevisen ska han inte åtala. Men för oss vanliga så är det helt absurt att bevisen räcker för att fälla för åtta mord och sen räcker de inte ens för att väcka åtal. Exakt. Och där har du skandalen. Är det här en punkt, Tasse? Nej, nu kommer det en bok till. Eh, som en av de inblandade skriver och, och Sen tror jag kanske det är en punkt. Sen tror jag alla har sagt sitt. Juridiskt är ärendet avgjort. Han är oskyldig. Det har ju Svensson slagit fast. Mm. Och att, att han återigen skulle kunna bli åtalad för de här, det är helt uteslutet. Så juridiskt är det avslutat, debatten börjar väl lida mot sitt slut.